Ja, kära vänner. Det är en ny vecka. Oj, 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 oj. Ja, vad ska det bli av allting? Det ska bli bra. Det ska bli så in i helvete bra. Men först är det några saker som måste redas ut. Det handlar om folkbildning. Det handlar om folkbildning baserat på jordens genom tiderna största stingoperation. Det handlar om koordination. Länder emellan och de delar av länderna som motverkar den djupa staten. Ja, vad kan bli? Det kan bli tokigt det här, va? Ja, några kommer det bli väldigt tokigt för, det är alldeles säkert. Det är inte säkert att det blir så bra för den djupa staten. Det kan man nästan vara helt säker på andra sidan. Att det inte blir, alltså. Ja, det är spännande tider. Vi skriver den 24 oktober 2022. Och en ny vecka. Så kommer det bli mer händelserik än förra veckan. Och då är det dags för ett måndagsmys. Ja, vad ska man säga när Carl Bildt får göra bort sig allt vad det går inför öppen ridå? Han får prata om könsjämlikhet eller... Det där är lite speciellt kanske. Jag vet inte. Jag gör det där frivilligt, tror jag. Det är svårt att veta riktigt sådär. Alltså. Och det här med att supporta covid-19-responsen och återhämtningen och sådär. Är det någonting som har gått jävligt bra det där? Är det framgång? Det är ungefär lika framgångsrikt som det här... ekonomi- och demokratiutvecklingsprojektet han har varit särskilt sändebud eller särskild ambassadör för i Ukraina. Det måste man ju ändå säga så här nu, alltså. Är lite facit i hand. Vilken lirare. Det har gått jättebra det där. Ja, han är ju farten lite grann också i de här konfliktzonerna där. Det verkar ha varit lite olika såna här grejer i de här sammanhangen. Det handlar om strategiska naturresurser ofta. Strategiska naturresursflöden och så vidare. Det där är lite speciellt. Alltså, det kan verkligen komma tillbaka. Det är många saker som liksom kommer tillbaka gång efter gång efter gång så här. Hur man än försöker slänga bort dem så kommer de tillbaka hela tiden. Det rullar på något vis dit eller ut där det verkar konvergera på något vis det här. Inte så det jävla lite heller faktiskt. Rätt så rejält skulle man väl kunna säga till och med, va? Ja, det är tider som vi aldrig har sett förut. Som vi nu befinner oss i. Det är alldeles säkert alltså. Och, ja, man kan ju som Ahlberg säger då. Carl mina krig Bildt alltså. Och där skulle alla bra saker han åstadkommit och stått. Och det blev ju en tunn bok då i så fall. Det blev ju det i så fall alltså. Så de bra sakerna där. Det blev ju ingen bok alls då. Valet av rubrik där eller titel. Var inte det konstigt också? Det känns ju liksom nästan riggat. Så dumt är det. Ja, man vet ju inte. Kan det vara stacklat? Alltså det finns ju några problem med det här. När man i amerikanska medier nu, som till exempel X22, börjar prata öppet om att det blir militärtribunaler. Det där är ju lite speciellt alltså, för det måste ju liksom finnas parter som har rättskapacitet, alltså rättslig kapacitet i det här. Man kan liksom inte, det här med föra liksom krig mot terrorism då, och sen lite godtyckligt kalla folk för terrorister hit och lite. Det där är inte riktigt bra alltså ur ett rättsligt perspektiv, det är det inte. Det där kommer bli tokigt. Jag vet inte. Men lika förbannat har den amerikanska militären. Det är någon form av krigsförklaring som ligger grund till det där, ligger till grund för det där då alltså. Men det verkar märkligt. De helt plötsligt blir angelägna om att
åtala svenskar liksom personligen för olika saker i det här. Det är klart att om den svenska befolkningen blir indragen i det här, det vill säga att statsapparaten har medverkat i det här på ett eller annat sätt, och det kan man väl vara lite, ja, vad ska man säga, snäll och säga försiktigt att det är nog lätt att tolka det dit hän att det har funnits en politisk medvetenhet i ledningen av de politiska partierna för den här verksamheten. Det är ingen direkt som har kritiserat Ericsson Investor och de här företagen. Nej, uppvisningen där i Kina är ju anmärkningsvärd, får man väl ändå säga. Det är ju en riktig gammal svensk idol alltså. Ja. Mm. Det är lite udda faktiskt, rent ut sagt alltså. Ja, och så var det ju då, vilken kraft har den djupa staten nu egentligen? Ja. Hur är det där? Det bara flammar upp. Men innan vi börjar med det så ska jag säga tack för allt ni gör i det här. För det är det som är själva prylen. Det är det som skapar bredden i det här nu. Mm. Mitt orerande och mina litanier, det kan ju möjligtvis vara en vägledning för er som redan kan en massa saker i det här. Men det är ju inte så mycket för nybörjare på det viset. Det är ju inte det. Det handlar ju liksom lite mer, då får vi titta lite mer framåt och vi tittar lite på olika infallsvinklar och perspektiv då i det här. Mm. Men som sagt, det största av tack för det ni gör, och jättetack för gåvor på Swish och Patreon, tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se, och som vanligt ett jättetack för att ni hakar på telegramtjänsten. Och återigen alltså, underpoddarna av det här är viktiga, och då är inte minst viktig i det sammanhanget Free People's Movement, för amerikanerna måste hitta in här. Ryssarna har börjat hitta in av sig själva idag alltså, så det, de kan vi nog räkna med i den meningen. Och det är möjligt att kineserna även känner till de här fåtalet svenskar som de annars brukar prata om. Det kan ju vara så alltså. Mm. Och när man tar en gammal president då så där och avhyser honom inför hela världens tv-tittare eller motsvarande, ja, då får man nog nästan säga, då har man satt ribban helt enkelt. Ja, man sa väl det Xi Jinping också i det där sammanhanget. Mm. Det var väl rensat och klart så långt, men korruptionen slår lätt rot igen, va? Så man måste vara aktiv i den meningen. Ja. Mm. Och då är det väl som sagt när Kina anmäler klart från kön. Ja, då är det frågan om vad som händer här egentligen. Mm. Man kan väl nästan säga att om den svenska statsledningen eller den så kallade statsledningen då har ägnat sig, eller så att säga underlåtit kanske, att agera på uppdrag av befolkningen, utan istället har agerat för enskilda vinstmaximeringsintressens räkning, då är det ju lite udda. Då får man ju rent definitionsmässigt konstatera det, att då är Sverige en failed state alltså. Mm. De har alltså sprungit fel ärenden, och sen om man har gjort det med uppsåt eller inte, det är lite av underordnad betydelse, därför att nettoeffekten av det blir ju detsamma, och resten av världen kan inte acceptera det längre, så är det ju. Mm. Och som vore det av en jävla händelse då, så hör den ryska ambassaden av sig idag alltså. Mm. Och det är nazister, och det är historien, och det är hej och hå. Mm. Det verkar inte släppa det där på något vis alltså. Det verkar som de biter sig fast i det här migifarben och sådana saker. Vad tog de vägen, de här paperclip-gubbarna egentligen? Hur såg det ut egentligen med atomvapnet där och grunden för det kalla kriget? Hur såg det här ut i grund och botten? Vilka intressen låg bakom vad? Ja, vi har ju pratat om det här rätt så mycket, skulle man väl kunna säga då, genom åren här nu. Och nu visar det sig då att det här verkar ju stämma med deras uppfattning om hur det här ser ut också. Det är ju fan inte klokt alltså. Va? Vad tokigt hela det kalla kriget-grejen där. Att det var, liksom verkar vara något riggat där. Mm.
För det verkar nog ganska så trovärdigt i alla fall och att den kinesiska statsledningen känner till det här med opiumkrigen och vilka intressen som fanns inblandade i det här. Vi kommer tillbaka till det också. Det verkar ju faktiskt trovärdigt. Och de där 200 åren man pratade om, det var väl trots allt 200 år. Mm. Jaha. Mm. Men man kanske inte visste någonting. Ja, det fanns ingen dokumentation kvar i Kina heller förresten på det. Nej. Nej. Ryssland har ingen dokumentation på någonting heller förstås. Ingenting. Inte, fanns inte en bokstav i Sankt Petersburgs universitetsbibliotek där. Nej. Ingenting. Någonstans. Oj, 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 oj. Snövita liljor. Oskuldsfullhet. Svenskar, ja då. Eller kanske det är som Torsten Notin säger. Eller sa. Mm. Den falska solidaritetens altare kommer att ge sig till känna alltså. Ja, och där ligger en dyster upptäckt för den svenska befolkningen, tror inget annat. Så. Men som sagt, ja, det just nu i alla fall så ser det väl ut att tendera till att Sverige är en failed state alltså. Mm. Det är ingenting som är rätt. Nej, i princip inte. Allting är fel. Och när Kent Werner sitter på bokmässan och håller på som han gör. Men inte det är lite gulligt? Man undrar ju lite där. Ja, det är som upplagt liksom. Och det politiska etablissemanget, de är väldigt tysta. Ja. Hur, i Dagens Nyheter idag tror jag var han, Schulman där va? Mm. Det var på något vis som att politikerna spelade en konstig teater nu plötsligt när de har blivit valda och så vidare. Ja, man vet ju inte riktigt. Man kan bara ana. Mm. Men man kan nog vara säker på att det är planerat, tror jag faktiskt. Det känns lite så i alla fall. Och det här med att ställa till då det flammar upp och såna här grejer. Nu brakar det loss lite grann då nere i Somalia. Mm. Och vi minns ju den här Mohamed Hussein Robel som ja, en somalisk politiker som var Somalias premiärminister från 23 september 20 till 25 juni 22 till i somras. Alltså. Mm. Han var född 63 och var född i något som heter Hobio i Somalia och han är till nationaliteten då somalier då och svensk. Mm. Det där är ju lite konstigt det här att det alltid finns så många sådana här ministrar på det viset. Det kan man ju, ja jag vet inte om det är vanligt sådär att det är så att de här ministrarna i de här länderna som ska exploateras på sina naturresurser att de har flera medborgarskap. Det brukar vara så kanske. Eller och kan det möjligtvis vara så att man sätter det i system på något sätt i så fall för att kunna påverka den politiska processen i respektive land? Inte skulle man väl göra så. Det verkar ju inte vara så i alla fall med den här före detta presidenten i Kina. Mm. Det har ju omöjligt haft något att göra. Han åkte väl på det första besöket i norra Europa, eller var det? Ja, var det va? Mm. Nordeuropa. Ja. Vad åkte han då? Mm. Ja, han åkte ju och tittade på den här båten. Ja, just det. Knarkhandlarbåten. Mm. Ja, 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 ja. Göteborg, ja. Mm. Han kanske inte kände till något om Ostindiska kompanierna. Nej, han kanske inte gjorde det, nej. Eller så gjorde han ju det. Mm. Man får ju nästan en känsla av att det där var inte det där lite väl uppenbart, alltså. Med Carl Bildt och Carl Philip som hälsade på honom. Eller kom och hämtade honom och sådär här. Mm. Jag vet inte. Hur kan det vara? Kan det ens vara på så många olika sätt? Jag vet inte. Nu är det väl så att i Somalia i alla fall så finns det ju olika terroristgrupper också naturligtvis. Och en av de här är Al-Shabaab. Det var den där som Hillary Clinton inte ville ha terroristklassad. På något vis alltså. Mm.
Mm. Och det där är ju speciellt alltså. Men det blir som sagt lite flytande det här med terroristbegreppet i den meningen att det finns militär, reguljär militär inblandad i det här. Mm. Man har ju försökt då från George Bushs sida att skapa en lagstiftning, men det höll ju inte riktigt ända ut alltså. Nej. Högsta domstolen sa ju nej till det där. Mm. Sådär. Och det är ju som det är. Mm. Ja, vi får väl se alltså. Mm. Det verkar intressant det här faktiskt. Det kan bli jätteintressant faktiskt. Al-Shabaab är alltså ett djupa statenorgan och vederbärande har befunnit sig i Sverige då, den här för detta premiärministern, under rätt så hyfsat stor del av sitt vuxna liv alltså. Och i anledning av det här så säger man så här från Ericssons sida då: vi är så globala att det nästan är konstigt att prata om begrepp som internationell kompetens inom bolaget. Det är kompetensen vi efterfrågar. Att komma från Sollentuna eller New Delhi är oväsentligt i vår värld. Mångfalden är lika naturlig som att vi andas, säger Anki Ljung, Head of Talent Acquisition Sweden Group Functions på Ericsson för ett par år sedan då, när det här var aktuellt då. Och det är ingen slump att nästan alla de senaste terrorattackerna i Nordafrika har antingen förberetts i Libyen eller begåtts av miliser utbildade i Libyen eller Irak. Boko Haram, Al-Qaida och Islamiska Maghreb, ISIS, Malis Ansar Dine och bokstavligen tiotals andra har haft stor nytta av förstörelsen i Libyen. Det var ju konstigt det där. Och så var ju, vilka var det som höll på med peka ut målen då? Mm. Ja, det var angeläget att vara med på det här för mig. Mm. Ja, det gör ju på något vis att ja, det är ju den svenska statsmakten som har varit inblandad i det där. Det är ju svårt att missa i alla fall. Mm. Sverige är en terroristinkubator. Ja, det tycks man kunna säga på fler sätt, alltså ur fler perspektiv. Snudd på lite oseriöst nästan, va? Eller? Mm, lite grann. Och det är naturligtvis, alla vanliga människor tycker ju att det här är jättekrångligt och svårt och sådär. Men när man har hållit på med det här då, ett tag då, då ser man ju liksom, det är ju samma precis hela tiden. Det går ju bara runt. Och det är samma modus operandi och så vidare, det är samma intressen hela tiden som spelar roll alltså. Och ja... Genom att säkerställa spridningen av terrorgrupper i hela regionen så har den djupa staten skapat en efterfrågan på militärt bistånd som inte existerade dessförinnan. De hade bokstavligen skapat ett beskyddarbedrägeri alltså för Afrika. Och det här startade då upp med det här som skedde i Libyen mot Muammar Gaddafi då. Mm. Det där var ju märkligt. Ja. Mm. Ja. Ja, ökningen av Afrikom-verksamheten på kontinenten har korrelerat exakt med ökningen av terrorhoten. Dess tillväxt har åtföljts av ett ökande antal dödliga terrorattacker på kontinenten, inklusive de i Burkina Faso, Burundi, Kamerun, Centralafrikanska republiken, Chad, Elfenbenskusten, Demokratiska republiken Kongo, Etiopien, Kenya, Mali, Niger, Nigeria, Somalia, Sydsudan och Tunisien. Det är ju liksom inte bara lite grann här nu, utan det är bara, antingen är det ju så att det ligger liksom en planering från djupa statens sida i det här, och det här har man genom Donald Trumps presidentskap börjat montera ner då i mer öppen form. Mm. Eller också är det bara ren tur alltså för djupa staten helt enkelt, alltihopa hela tiden, det finns ingen planering, eller som Kent Werner skulle säga, det finns ingen konspiration. Nej, precis alltså. Och ja, det här är ju liksom vad det är då. Donald Trump, han gjorde ju, så att säga, han spelade över det här helt enkelt då. Mm. Skickade jättemycket militär och såna grejer. Mm. Av mer reguljär natur. Såg till att det inte var lika korrumperad militär där. Mm. Den här militären alltså. Verkar vara så att det finns korrumperade militärer både här och var. Inte i Sverige dock. Och det bästa av allting är att militären själv
Och om man skulle fråga ett antal militärer skulle jag säga att nej. Precis som de var höjda över alla brister, alla moraliska brister som kan tänkas hos en människa. Ja. Ja, ja. Jag vet inte om det är så faktiskt. Lite svårt att tro det faktiskt. Ja. Ja, vad Trump-administrationen gjorde egentligen var, som den gjorde då med i stort sett alla politiska områden, var att man lämnade den tidigare politiken med sin dolda mjuka makt för att ersätta den och förlänga den med järnnäven helt, ja, som faktiskt funnits i förarsätet hela tiden här. Och ja, det blev ju lite sådär alltså. Och ett sånt här tilltag då, det är ju så att säga ett uttryck för frustrationen. Det är vad man kan få till alltså. Mm. Skapa kaos och ordning. Det är vad som gäller då va. Mm. Räcker det? Nej, det gör det inte. Det kommer inte att räcka. Inte på långa jävla vägar helt enkelt. Och som sagt, 9 döda efter terrordåd mot somaliskt hotell alltså. Ja. Det är ju konstigt alltså. Ja. Mycket speciellt skulle jag vilja påstå. Och här hemma har vi det svenska rättssystemet som skyddar alla som är inblandade i det här utomlands och så vidare. Och nu vill en utredning då, det här är Dagens Juridik, alltså vill se hemliga tvångsmedel i preventivt syfte. Och jag är väl inte sådär helt övertygad om att det är vägen framåt alltså. Mm. Alltså man skulle kunna säga så här att i den bästa världen att det var liksom ett öppet och transparent samhälle och människor hade en tillräcklig förståelse för att hantera det. Då skulle det förmodligen inte finnas något dåligt med att ha det där så. Men risken är ju så att det är lätt hänt att det korrumperar också. Mm. Det är ju så. Hur mycket klarar man av egentligen? Hur mycket frihet klarar man av? Ja, man klarar av så mycket frihet som man kan hantera i förhållande till det allmännas bästa eller samhällets bästa i det här fallet. Mm. Jag vet inte. Det här kan inte gå så bra för militären i det moraliska hänseendet ur det perspektivet. Nej. Finns det jurister möjligtvis som är lite sådär? Kanske finns präster? Ja, jag vet inte. Poliser? Ja. Har vi varit på det förr? En gång, kanske. Sådär. Och det här accentueras nu mer och mer. För varje dag som går. Det blir bara mer och mer tydligt. Och det är meningen, det är folkbildningen. Det är optiken, det är bilden som skapar förståelsen av det här nu. Det måste belysas i ljuset av verkligheten. Människor måste förstå, människor måste se, de måste inse att deras känslogrundande värderingar, ja, de är byggda på gungfly, sankmark, kvicksand, helt enkelt. Ja, och 12 klimataktivister döms för sabotage. Och det kan man väl säga är lite speciellt. Så varför inte miljöterrorism eller varför inte terrorism? Vad beror det här på egentligen? När blir, är det rädslan då, terrorbalansen? Det där med de där brottsrubriceringarna, det har nog, ord har nog en viss betydelse i de här sammanhangen. Så kan det vara. Det behöver inte vara som det kan vara så. Ja, men så då. Jaha. Och ja, Europaparlamentets ledamot Mick Wallace, han påstår då att konflikten i Ukraina bara är till fördel för USA och NATO. Vårt problem med Lukashenko, att han valde en sida i den militära konflikten som, precis som vi. Och vi förbannade alla som förblev neutrala. Speciell rådgivare till befälhavaren för den ukrainska militären Dan Rice sa just i CNN att Ryssland försöker sätta sig vid förhandlingsbordet för att återgå till situationen 2014. Men ja, Ukraina kommer inte gå med på det alltså.
Och varför inleder vi inte fredsförhandlingar om ett avtal baserat på avtalen från Minsk 2, vars text godkändes genom medling av fransmännen och tyskarna? Vi vet att denna militära konflikt kunde ha undvikits och fredssamtal är en möjlighet. Men våra ledare har valt att kriga, även om vi vet att de flesta europeer inte vill ha det så. Och ja, det där är ju konstigt alltså. Mm. Vems intressen tjänar de här krigshetsarna egentligen? Ja, det där är ju väldigt konstigt alltså. Mm. Den här militära konflikten kan passa USA och NATO, alltså, men européerna, de behöver inte den alltså. De måste söka fred. Mm. Så är det ju. Mm. Men vad gör Sverige då? Pinsamt nog, ja. Mm, det är ju det. Mm, men vi har ju Carl Bildt. Det är bra. Och ja, amerikanerna har ju ambitiösa planer på det här med kärnenergi och så vidare. Men de har ett litet problem helt enkelt. Det är bränslet. Och i den mån de inte har sålt det där genom Uranium One och såna här grejer. Mm. Det är Rosatom också. Mm. Hillary Clinton. Dörren. Datorerna. Mm. Ja, det var det där med topless alltså. Det var några stycken där. Vi tog upp det förra gången. Det där är ju väldigt speciellt alltså. Ja, vi får väl se helt enkelt hur det blir med det här. Och det kommer att bli bra som sagt. Och det är mycket som ska upp på bordet. Inte minst för svenskt vidkommande alltså. Och ingenting av det i princip är någonting som etablissemanget vill kännas vid. Men som jag sagt så många gånger nu, det kommer att slå in från utlandet. Och då gäller det att inte vi som befolkning bara har suttit på arslet och vi därmed framstår som helt ovärdiga till självbestämmande, eftersom vi i och med det utgör en påtaglig fara både för oss själva och andra. Det är ju så det är. Vi måste ta vårt ansvar nu. Det går inte annars. Jaha, och det blir ju ett återkommande tema det här med NATO och nazister alltså. Och det är ju jävligt konstigt. Eller ja, så är det ju inte det. Och som sagt, de här föreläsningarna med spionfabriken och så vidare. Här, vad det här är för någonting. Mm. Det är bra att ni rekommenderar era vänner och bekanta att titta på dem där. Det är mer viktigt än vad man faktiskt kanske först föreställer sig. Och det går till och med att titta på dem flera gånger. Därför att de flesta av de här föreläsningarna, eller nästan hela föreläsningarna, är ju konstruerade på så vis att andra gånger man lyssnar på det betyder inte det samma sak som man hörde första gången. Nej, det gör inte det. Det finns alltid ett antal perspektivbrytningar som är tillämpliga i det där. Mm. Så mycket tänkte vi innan. Ja. Men ja, som sagt. Den högsta ledningen då ville ju inte i väst och ville inte attackera Hitler, och det gick så dåligt för honom. Och tänkte man vänta till fienden eller starkare? Eller hur resonerar man egentligen kring det här? Mm. Det där är ju en konstig soppa alltihop alltså, med Hitler och Hitlerprojektet och det här. Det är lite märkligt faktiskt, det får man säga. Mm. Verkligen konstigt. Ja, som sagt, bankernas älskling Churchill då, tillsammans med general Ismay Hastings, låg i alla fall lågt med att bli av med Hitler på riktigt alltså. Så vem var den här Hastings då, som relativt få känner till? Han blev NATOs första generalsekreterare då, lustigt nog. Alltså, han ansåg att syftet med NATO var alltså att hålla ryssarna ut, amerikanerna in och tyskarna nere då i det här. Mm. Jag har ju skrivit massor om det här med McKenna och de här. Mm. Jag tror ni kan skriva NATO i sökrutan, så, eller kalla kriget eller något sånt där. Ja, då finns det lite grann att läsa helt enkelt.
Som sagt, bombningen av Hitler ställdes in där, ja. Och IG Farben hade ju rätt så mycket tur med de här riktade med reguljära insatserna. Oh. Vad märkligt alltså. Undrar om inte det där med motståndsrörelsens ledare Hauge där i Norge kommer upp ändå alltså. Vi delade en länk från 2015 i den där. Mm. Det fanns ju en militär där som tyckte att det var lika bra att kasta ut tyskarna. Mm. Det var konstigt. Skickade ni där, stödde inte dem då? Normerna. Ja, vilka var det nu som gjorde vad egentligen och varför? Är inte det konstigt? Jo, det kan man tycka, faktiskt. Ja, lite sådär va, faktiskt. Och vad sa Donald Trump om opinionsbildningen egentligen? Det här med jallarhornet eller the bullhorn som amerikanerna säger. Mm. Massmedia, mediala syftet liksom. Mm. Informationshanteringen som är större delen av avgörande delen för det moderna kriget. Ja. Och de här ledarna i mainstreammedia, de börjar alltså inse att de lögnerna biter inte längre, funkar inte, och amerikanerna är trötta på det där, och Biden-administrationen, de bara ljuger. Det är ju ingen som tycker något annat nu liksom. Nej, det är lite märkligt alltså. Och New York Times, de delar sin oro igår då över att republikanerna är fokuserade på kandidater i Texas i områden som traditionellt var demokratiska. Och som sagt, ja, publiken är ju entusiastisk alltså. Ja, i alla fall. Det är ju lite speciellt alltså. Och när det här valet väl är klart, då är det ju ändå inte så att alla tillträder på en gång. Det kommer ju bli en rätt lång period nu fram till januari, 20 januari. Där det så att säga kommer ske en oerhörd massa dramatiska utvecklingsförlopp alltså. Var ibland Sverige inte på något vis kommer vara obetydligt framträdande. Nej, det blir inte så, nej. Det blir inte så alltså. Och som sagt, ja, det diskuteras ju om Donald Trump ska ställa upp i valet. Ja, vi vet ju inte riktigt det, om det blir så eller inte, alltså i 24 där. Mm. Men efter 20 januari 2023 nu i alla fall, då har det, är det mindre än 2 år då. Mm. Så visst finns det en god möjlighet, det gör det ju. Mm. Och de här övergångsperioderna är ju känsliga. Och det ser man ju också på Xi Jinping där alltså. Den här städningen och fimpan, då, det är inte så att han har missat på något vis. Han som var då lärjunge hos den här fantastiska ambassadören i Sverige från Kina. Mm. Första västerländska, eller första kinesiska ambassadören i västlandet. Mm. Han som gav bort koncessionen eller kontrollen över kinesisk telekominfrastruktur till telefonaktiebolaget Ericsson. Mm. Ja, det var Antti Afsans farsa. Anställd, såg jag på ett YouTube-klipp igår. Det var ju lite kul faktiskt, det måste jag ju säga. Jag tycker det var lite speciellt alltså. Mm. Ja, ja. Och det här med New York Times och Washington Post där. De här medierna alltså. Mm. Konstigt alltså. De här ryska samverkanslögnerna och Pulitzerpriset och så här. Mm. Ja, det där är lite speciellt alltså. Ja, vi får väl se vad som händer när sanningen når folkets medvetande helt, när de inser, när de förstår. Då kan det bli rörigt alltså. Men som sagt, det måste vara ordnade former i det här. Det är en part som inte vill ha ordnade former. Det ska vi minnas i det här. Det är viktigt. Faktiskt.
Jaha, och USA har då enligt prognoser då i alla fall 25 dagars dieseltillförsel och brist kan alltså lamslå ekonomin alltså. Och det kan man ju säga är oacceptabelt lågt. Det säger Vita huset, så då får man väl anta att de menar det då alltså. Och det här är den lägsta nivån för oktober som finns registrerad tillbaka till 93 alltså, enligt en Bloomberg-analys då. Och jag vet inte om transportsektorn har någon betydelse i USA. Det kanske har det. Mm. Kan det här ligga med i kalkylen på något vis alltså? Mm. Det handlar ju någonstans också, till syvende och sist så måste man nog tvinga en bra bit av befolkningen att börja reflektera, börja se efter, börja tänka efter. Mm. Det är nog så, man kan inte bara sköta sig själv och skita i andra. Det är inget bra exempel på samhällsbyggnad. Nej, det är det inte. Det är helt säkert ett jättedåligt sätt. Och jag tror vi är kanske planetens mest framträdande exempel på det. Ja, naturligtvis under förespegling av det rakt omvända, alltså om all projicering i de här sammanhangen. Mm, vi är en humanitär stormakt alltså. Mm. Vad fint. Vad fint. Ja, det lär ju visa sig hur det blir med den saken så att säga. Och det är ju lite nesligt för USA att de fick slut på diesel då i så fall. Ja. Och recessionen närmar sig med stormsteg, skriker då Dagens Industri. Och jag vet inte, det här med betongkepsar och cykelryggar, det sa man ju hockeyn och folk som inte tittar upp då, hade ingen aning om omgivningen att flytta på sig liksom. Mm. De här politiska betongkepsarna, det är inte betonghäckarna då, arslet alltså, nej. Det är liksom lågt och man tittar bara så långt fotsulorna räcker eller tårna räcker. Mm. Det är ju lite grann så där alltså. Och man har då kommit med diverse förklaringar till vad det här beror på och så vidare inom ramen för då den ekonomiska lyriken, ska vi väl säga, eller prosan i alla fall. Ja. Och det är så dumt så liknar ingenting som vanligt alltså. Det här med skuldmättnad, det är inte så särskilt intressant på alla håll. För då förstår alla att du behöver inte prata om det här mer. För då är det färdighaft. Och då kommer nästa fråga. Hur i helvete kan det komma sig att ni inte har tagit upp det då? Nu vet jag hela tiden att det ska bli så. Det fattar vem som helst när man förstår att det är så. Eller kan man möjligtvis ha då hur stor finansiell belastning som helst på en realvärdeförädlande produktiv ekonomi? Det går bra alltså. Den kan växa. På en ändlig planet kan man väl dra till med också för att göra lite övertydlig att det inte går alltså. Nej, det gör ju inte det. Och det är inte så svårt att förstå. Men ändå så... Ja, det är som det är helt enkelt. Och en annan bra grej som kommer nu i ljuset av det här förvärvet av Twitter, det är att SpaceX Starlink kan få pengar från EU för att betala för service i Ukraina alltså. Och 27 utrikesministrar som representerar länder i Europeiska unionen, EU alltså, Starlink-tjänster i Ukraina, och pratar om att finansiera Starlink för att underhålla telekommunikationssystemen i Ukraina. Och en litauer då, som utrikesminister, som heter Gabrielius Landsbergis, sa till politiker att EUs diskussioner om finansiering av Starlink-tjänster i Ukraina fortfarande är i ett tidigt skede. Och jag tänkte att det förmodligen är bättre att ha detta som ett avtal mellan oss, eller mellan, låt oss säga, en koalition av länder som kan köpa en tjänst från Mr. Musk, Starlink-tjänsten, och tillhandahålla den till ukrainarna och fortsätta tillhandahålla den till ukrainare, konstaterade Landsbergis då. Och Litauens utrikesminister berättade också att flera EU-länder har visat intresse för att finansiera Starlink-tjänster i Ukraina. Mm. Ja, jag vet inte, ja. Det är väl konstigt alltså. Men då vill det väl till att inte, vad ska vi säga, Elon Musk kommer på då att det där kan jag ju använda som bollträ alltså. Jag kan ju, han hade väl någon idé om Ukraina, hade han inte det? Någonting om fred? Det hade han, va? Var det inte så han sa? Det var inte så populärt. Och ska de köpa
det där, jag vet inte faktiskt. Och så Twitter ovanpå det. Det här låter ju som man har liksom nästan gjort det här med flit. Alltså Landsberg verkar ha liksom, han verkar dubbla manuskript minst. Ja, regisserad med fast hand kanske. Stackel, jag vet inte. Något av det kan det vara. Något av det kan det vara. Ja, det är ju lite sådär. Och ja, vad ska vi säga? Landsbergs uttryckte oro över att Ukrainas internetåtkomst är i händerna på en enda person, alltså då i det här. Och han uttalat att Ukrainas telekommunikation inte borde vara i händerna på en person som kunde vakna upp en dag och säga, det här är inte längre vad jag känner för att göra, och det här är vad jag känner för att göra. Nej, ja, just det. Nu vet jag inte hur det går naturligtvis, men det skulle ju kunna gå så illa att det här, ja, det spårar ur fullkomligt och så. Mm. Fram med lädret alltså, annars är det färdighaft. Mm. Och hur länge orkar de betala då? Ja, det blir ju inte bättre här. Det verkar vara, som de säger i Dagens Industri, det verkar ju stå recession för dörren. Det är ju konstigt. Det är ju konstigt, får man nog säga. Ja. Och som sagt, inte bara i Dagens Industri utan även i andra publikationer och Eurozone Downturn Deepens, Germany Heads for Recession, Insider Paper. Och det är ju naturligtvis, Tyskland och EUs toppekonomi ser ut att gå mot en recession då. Ja, visar en noggrant bevakad undersökning på måndag idag alltså. Mm. De kommer till samma slutsats alla de här publikationerna samtidigt. Inte koordinerat alls. Nej, det är inte det. Det är bra, då vet vi ju det faktiskt. Och det är ju skönt alltså. Jaha, säkerhet i molnet är starkt ifrågasatt av experter. Och 96% av de tillfrågade säkerhetsexperterna anser att säkerheten inte håller måttet alltså. Och Cloud Security Alliance, CSA, har skickat en ny rapport med titeln Understanding Cloud Data Security and Priorities, som tyder på att det finns en stark oro för hur det står till med säkerheten i molnet. Enligt rapporten är det bara 4% av de tillfrågade IT- och säkerhetsexperterna som anser att data som lagras i molnet är tillräckligt skyddat, vilket innebär att 96% är oroliga för säkerheten. Vilken liten siffra. Och ändå så är det så. Och ändå behöver de ha liksom prioritetsordningen som du ska öka de rättsliga tvångsmedlen alltså. Mm. Ja, ja. Jag vet inte. Kanske det är till för att skapa en aha-upplevelse kanske. Folk ska förstå. Folk ska inse. Vet inte. Kanske. Ja, ja. Jaha. Många av dem som svarar uppger även att det är svårt att hålla koll på filerna som sparas i molnet. Något som innebär att det inte finns, eller innebär att det finns en risk för att viktig information hamnar på villovägar. Avslutningsvis räknar 62% av de svararna med att deras företag eller organisation drabbas av en dataläcka under det kommande året, medan endast 8% anser att det är väldigt osannolikt. Ja, jag vet inte. Det kan ju vara så faktiskt. Mm. Hermansson påstår att det är biblioteket utan lånekort liksom. Kan man ju säga faktiskt. Ja. Jaha. Och ryska ambassaden idag som vi började med lite grann där. Det är ju väldigt speciellt alltså. Och det här med att glorifiera nazismen och spridningen av den här neonazismen och andra tillämpningar som skapar då eller underblåser då olika former av rasism alltså, och rasdiskriminering, xenofobia och så vidare, ökad intolerans och så vidare. Ja, det där är ju som det är. Alltså Sverige fortsätter att genomleva en ganska hög aktivitet av högerradikala neonazistiska rörelser. Och det ska ses kanske i ljuset av att det finns historiska rekvisit för den uppfattningen alltså. Mm. Det här är alltså ryska ambassaden idag alltså, som säger så här. Och det här är alltså ett land då som har antagit neutral status under andra världskriget och håller med
ja, om ganska så dryga eftergifter åt Tyskland då. Alltså, kom ihåg de här permittenttågen och sådär, mera öppna grejer sådär som ändå var helt... hur var det där också? Med det här med Malmen och Narvik och... ja, det där var ju en jävla soppa, det här kriget, slaget i Narvik där. Det bara försvann. Helt och hållet alltså. Det var konstigt. Och så kom den här motståndsrörelseledaren där, alltså som sålde reaktorutrustning och sådär till Israel. Det gjorde han ju långt innan Israel var bildat. Han hade kommit på den idén också. Det var väl konstigt. Ändå. Men det var inget planerat eller? Nej. Jaha. Jag vet inte. Det är ju liksom... ja, som sagt. Det är som det är det här. Och ja. Som sagt. Dubbelstandard eller dubbelmoral då kan man väl säga. När det gäller de här fasonerna då. Och ja... ja, de, från utländskt håll har man ju tyckt då att det fanns 270 stycken svenskar som slogs i Waffen-SS då och de var inblandade i förintelsen alltså och svenska lagar de tillåter inte åtal av krigsförbrytelser i andra världskriget. Kan det ha varit någonting nagel i ögat på någon då eller? Jag vet inte. Jag har ingen aning. Ja, jag vet inte. Ja, det är ju liksom... ja. Det är som det är helt enkelt. Ja. Och... ja, det verkar vara lite sådär angående då neonazis då, eller nynazister i Ukraina, alltså manifestationerna 2014-16 och mer än 30 stycken svenska ultrahöger, ja, ska man inte säga soldater, men i alla fall frivilliga kan vi säga, och som reser dit för att delta i de här nationalistbataljonerna Azov och Aydar och ja, det där är ju lite speciellt alltså, det där är ju väldigt blågult helt enkelt, så kan man ju säga. Ja, vad ska vi säga, varför tar de upp det här nu helt plötsligt då? När det blev så där med han svensk kinespresidenten. Och Xi Jinping, han känner ju till det där, eftersom han var ju då lärjunge hos den här ambassadören, så han känner ju till det här. Det är alldeles säkert. Ja, det är det. Ny vecka, som sagt var jag. Jaha. Wall Street-toppar reser till Riyadh och Joe Biden kokar alltså. Mohammed Salman får nu möjlighet att glänsa då landets ekonomi växer med en rasande fart alltså. Ja, och USAs president Joe Biden, han sa ju oljefejd med MBS, men det är ju som sagt beroende mer kanske på de här obligationerna och den här redovisningsplikten som inte finns för Saudi. När det gäller innehav av amerikanska statsobligationer. Och eftersom Fed aldrig har blivit reviderat, så är det ingen som vet riktigt om man inte kanske har ägnat sig åt lite vidlyftigheter i så mått. Eller som Donald Trump uttryckte, prinsen vet inte ens hur rik han är. Det vet ingen. Jag vet inte vad han kan ha menat med det egentligen. Men det skulle jag säga så här, det skulle kunna vara ett litet... stick i benet sådär bara lite grann. Om obligationsmarknaden kom på att den var gjord av varmluft. Ja, det är klart. Det blir ju inte sådär särskilt lyckat då. Jaha, och
det här med att Joe Biden hotar Saudiarabien om konsekvenser om råoljeproduktionen skärs ner trots USAs invändningar i skarpa ordalag. Det skiter Jimmy Diamond och dem i alltså. Mm. Jaha. Jag vet inte. Mm. Hur kan det bli så här alltså? Ja. Det här är det för Saudiarabien i allmänhet och för saudiska kronprinsen i synnerhet är det förestående investeringsmöte Future Investment Initiative ett sätt att locka miljarder dollar då till Saudi. Och ja, han har bjudit in världens finanselit och ett antal Wall Street-toppar alltså, allt medan USAs resident Joe Biden rasar över att Saudi planerar att skära ner råoljeproduktionen alltså. Ja. Budgetöverskottet i Saudi är det första sedan kronprinsen kom till makten, framgår det. Och det innebär att betydande summor kan kanaliseras till aktiemarknaden och andra tillgångar globalt, skriver Bloomberg alltså. Mm. Detta gyllene tillfälle uppges amerikanska finanstoppar har svårt att motstå, samtidigt som den saudiska kronprinsen får möjlighet att skryta om sitt påkostande megaprojekt Neom och så vidare då. Och det där är ju vidlyftigt så det räcker, men det spelar kanske ingen roll här nu. Det är ju inte det här handlar om i grund och botten alltså. Det här handlar om att bli av med den djupa staten, och så vitt det är känt så vet inte jag om Saudi Eriksson är lite påverkad av det här kanske. Mm. Jag vet inte. Vi får väl se helt enkelt. Ja. Och det kan väl vara så att man befinner sig under kontroll av amerikanska justitiedepartementet, den del som så att säga motverkar den djupa staten. Mm. Mm. Då är det ju som det är alltihop på det här, faktiskt. Ja, det är ju speciellt får man säga. Och Sveriges biståndsnivå bedöms sänkas till Ukraina. Ja, det verkar som att man tar ner flaggan lite grann då. Mm. Kanske inte Zelensky ska vinna, eller har han redan vunnit kanske. Mm. De behöver inte så mycket pengar längre. Ryssarna har flytt. Mm. Ja, man vet ju inte. Tumskruvar, de drog man åt en gång i tiden, så var det ju. Ja. Lägre elpriser pressar ner inflationen, skriver SvD, och det är helt jävla hjärndött. Ja, inflöda pengar trycks alltså ner, eller vad menar idioterna här egentligen alltså? Och det är alltså en penningtvättande lallare som håller hov i det här då. Nordeas chefsanalytiker Torbjörn Isaksson. Ja. För det var väl så med danska skattemyndigheten igår eller om det var idag. Mm. Ja, har inte någonting att säga om det där? Mm. Med pannan på pappren kanske. Jag tror det var så i alla fall. Jag tror det var så. Och jag vet inte. Är det ett annat Nordea det här på något vis? Mm. Ja, det där verkar konstigt. Men de vill ju ha lite pengar av Nordea i alla fall. Och tydligen danska skattemyndigheterna. Då hade man ändå gjort upp redan innan också. Jag vet inte. Det verkar ju jättekonstigt allt det här. Som sagt alltså. Mm. Och som sagt, den här Jens Christian Hauge, alltså det är motståndsrörelsens ledarfigur. Han gjorde en magnifik karriär, alltså får man ju säga. Mm. Det var folk som hade otur värre, som stod före på karriärlistan. Mm. Men det där var konstigt alltså. Och för att förstå varför de norska myndigheterna helst vill glömma fientligheterna i norra Svinarvik måste man gå tillbaka till mellankrigstiden då Norge var neutralt alltså fortfarande. Endast en som deltog i det mest omfattande krig som utkämpades i Norge blev dekorerad med krigskorset. Alltså. General Carl Gustav Fleischer, efter hans död. Totalt 282 har fått denna höga utmärkelse. En person som var kritisk till den rådande försvarspolitiken var alltså generalen Fleischer. Han var i opposition till Arbeiderpartiet och på 30-talet och hade öppet kritiserat Norges ovilja att utrusta försvarsmakten. Vad konstigt det där alltså. Konstigt. Mm. Som sagt, norsk hydro. Mm. Hur skulle du kunna sitta ihop det här? Mm.
Kan det vara så att den här telekomfamiljen har varit haft fingrarna med där? I någonting. För fan, var de med och startade Norsk Hydro kanske? Jag vet inte. Nej. Ingen aning. Jaha. Och det är lite märkligt. Efter den tyska invasionen den 9 april etablerar sig Fleischer som överbefälhavare från norska styrkorna i Nordnorge. Utan samtycke från sina befälhavare. Det här är ju bra alltså. Ja. Och det här har alltså det har passerat ut ur historien. Det är värre än Sverige alltså. Men de är ju inte riktigt något annat än Sverige heller. Så det, och har väl aldrig varit kanske. Utanför kanske möjligen länge sedan. Men det vet vi ingenting om egentligen. Alltså det har alltid varit ränder där uppe i Skandinavien. Alltså det är väl lika bra vi håller ihop resten också då. Fast vi kan väl göra det mer uppe tycker jag. Istället. Mm. Det tycker jag skulle vara bra. Faktiskt. Jag tycker det verkar tilltalande. Och inte minst utifrån det perspektivet att Sverige faktiskt behöver lite, ja, vad ska vi kalla det, extern konkurrens för mindsetet alltså. Men det är inte sagt att det är så jävla mycket bättre på finskt håll eller norskt håll eller danskt håll uppenbarligen. Men ja, vi behöver ju så att säga vidga så mycket vi kan. Det är för litet alltså. Det blir för mycket navelskådning om vi ska hålla på själva i det här. Ja, och utan samtycke från sina befälhavare inledde den här Fleischer alltså full mobilisering av militära och civila resurser i norr och genomförde den enda framgångsrika kampanjen i Norge. Den 24 april går han till motanfall och driver ut tyskarna ur Narvik med hjälp av de allierade. Och här är makalös som kommer alltså. En månad senare får Fleischer det svåra beskedet och dra sig ur. Ja, bara sådär. Men vänta nu, vem kommer på den idén och varför? Hur ser bakgrunderna ut i det här? Det här ser ju ut som det är liksom... Ja... Vad sa han? Någonting förrädar Moberg? Jag vet inte. Ja, alltså, ja, det är konstigt i alla fall. Alltså. Det är ju konstigt alltså. Och ja, mot sin vilja beordras han alltså och följa med till Storbritannien. Där förlorar han kommandot över arméstyrkorna som höll på att bygga upp i Skottland. Till sist beordras han till en underordnad position i Kanada. Och där vet ni vad, där tar han livet av sig. Nämen. Och så fick vi den här hjälten då, motståndsrörelsekungen där alltså. Jens Christian Hauge. Det där är ju lite udda alltså. Ja, han hade en intensiv och konfliktfull relation med den norska regeringen och han kände sig förnedrad alltså. Och ja, man blir ju lite brydd alltså när man får se sånt här i norska tidningar. Det här var 2015 när det här kom. Och ja, det där är ju lite speciellt alltså. Helt märkligt alltså. Soldater från 5 länder alltså. Det var ju inte liksom det här, var ju inte någon liten pryl eller alltså. Soldater från 5 länder, Frankrike, Norge, Polen, Storbritannien och Tyskland utkämpar det ansträngande slaget vid Narvik från den 9 april till 10 juni 1940. Alltså. Narvik hade strategisk och ekonomisk betydelse för Tyskland, Sovjetunionen och västmakterna. Stora delar av järnmalmen från de svenska gruvfälten i norr skeppades ut därifrån, särskilt vintertid när Bottenviken var frusen. Narvik var också den enda norska staden norr om polcirkeln som var ansluten till järnvägsnätet på norra halvklotet. Genom att kontrollera Narvik kunde de krigförande antingen träffa fienden eller stärka sin egen position. Alltså. Natten till den 10 april 40 skickades 5 jagare in i Ofotfjorden mot de tyska örlogsfartygen i Narvik. Klockan 04.30 går larmet och tyskarna och deras jagare träffas av torpeder från britterna. Tyskarna förlorar 10 jagare, fler förrådsfartyg och en ubåt. Medan styrkor i södra Norge kapitulerade efter kort tid var de nordnorska förbanden det enda som genomförde större offensiva operationer mot invaderande armén. Alltså. Lärdomarna från invasionen i Narvik 28 maj var viktiga i de allierades planläggning inför D-dagen 44. Mm.
Att säga att det förekommer dubbelspel i de här sammanhangen, det måste vara kanske den mänskliga historiens understatement alltså. Det här är ju inte så lite speciellt faktiskt. Det kan man inte påstå. Ja, historiker tror, som det är sådana Dicarson-modellen alltså. Historiker tror att detta slag hjälpte Hitler att ändra sina planer på att invadera Storbritannien samma år alltså. Ja, slaget om Narvik ägde rum under extrema väderförhållanden i mörker på branta bergsidor som störtade mot fjordarna och i ett avlägset ogesvält område fattigt på vägar och förnödenheter. Den tyska styrkan var som mest nära 6 000 man medan den allierade styrkan var omkring 24 000. Dessutom fanns det 8 till 10 000 norrmän. Men när matchen var över så hade ingen vunnit och ingen förlorat. Narvik var världsnyheternas centrum i 2 månader här då. Och under decennierna efter kriget var Narvik möjligen Norges mest kända stad utomlands på grund av det här slaget alltså. Ja, som sagt, jag har en bok som står här bakom mig. Nej, den ligger där förresten, tror jag den gör. Ja, hur som helst, när man lägger ihop sånt här som man kan hitta nu på nätet öppet, alltså Wikipedia och sånt där, med det som står, de tidningar som skrevs då för tiden. Och det här blir ju praktiskt också, för man har ju då från svenska myndigheters sida beslutat sig om att lokalisera ut då, eller hela tidningsbeståndet från Kungliga biblioteket, alltså digitalisera det där. Det gör man alldeles bredvid Ljungaverk förresten, by the way. Jag sa aldrig det sist, men det är ju lite speciellt ändå i de här sammanhangen. Tänk, det verkar gå ihop det här på något vis. Vad tycker ni? Ja, för helvete, sluta tjata. Men det var så, det var väl otrevligt sagt. Jag försöker ju vara lite artig och snäll. Ja, det är konstigt alltså. Mycket konstigt. Det finns också en socialdemokratisk kongress här i de här sammanhangen som man kanske ska tänka lite på. Den var i Örebro, va? Och det gällde just de här permittenttågen. De som gick med förtjänst. Tror man något annat så misstar man sig på vår guldgrävarspänst, tror han sa. Är det Per Albin Hanssons demagog Jogge Walls, det var, tror jag. Fläskmargarin och folkkonjaka. Ja, det verkar ha varit. Det är otroligt märkligt att det här har kunnat gå fritt så länge som det har gjort. Det är det inte värt alltså. Det är det inte värt. Det ska ner till det stället det ska. I djupaste hålorna. Jaha, Nord- och Sydkorea avlossar varningsskott efter gränsbråk. Och ja, de har överträtt respektive lands sjögräns, skriver Reuters då. Och vad ska man säga i det här läget? Det måste vara, det där kan man nästan säga är lite överkant för vad som kan vara riktigt trovärdigt i det här läget. Och det här med Taiwan är ju naturligtvis också en sån grej som kommer att spela upp sig från nu till, ja, mellanårsvalet. Men frågan är hur den djupa staten reagerar där alltså. Och hur lång tid man behöver, hur mycket stök man behöver ha tillställt då, för det kommer ju bli så. I det här. Det kommer ju bli så. Det är ju mycket som ska förändras. Det är mycket som ska på plats. Det är väldigt, väldigt, väldigt udda nu. Ja. Som sagt. Ja. Populärt alltså. Ja, hatstorm mot moderater efter sidbytet i Sölvesborg, den värsta helgen i mitt liv alltså. Ja, vad ska man säga? Moderater i Sölvesborg drabbas av hot efter hat efter beslutet att lämna samstyret och därmed avsluta samarbetet med Sverigedemokraterna, skriver Bleka Lövet. Och nej, det var inte, det var SVT var det. Och SVT Bleking alltså. Ja, vad fan ska vi säga då om en sån sak?
Ja, det är ju lokalpolitik i och för sig, men det är ju svårt med lokalpolitik och utan regionalpolitik, och det är svårt med lokalpolitik och regionalpolitik utan nationell politik, och det är svårt med alla de här tre utan att man tar hänsyn till vad som sker i vår omvärld. Och det kan man väl säga så här, att det är väl svårt att tro att ibland att de kommunpolitiker så ser upp över skoskaften alltså. Ja, jag tror det. Faktiskt, det intrycket ges inte i någon stor utsträckning i alla fall. Faktiskt. Ja, det är lite udda alltså. Mm. Det här med finsk rapport och brister i nordiska krisberedskapen och ja, frånvaro av säkerhetsarbete med privata företag som äger viktig infrastruktur i flera länder. Jag har ingen aning om vad det skulle röra sig om för typ av företag, eller skulle kunna röra sig om för typ av företag. Och varför det helt plötsligt spelar någon roll nu? Det har aldrig spelat någon roll förut. Varför är det så viktigt helt plötsligt? Kan det vara för att det handlar om folkbildning? Mm. För att folk ska inse det orimliga i att enskilda nyttomaximeringsintressen kan hålla inte bara länder utan hela kontinenter som gisslan i det här. Och det måste vara ett jävla inflytande på politikerna eftersom de vågar inte adressera det där. Så det handlar inte så mycket om några väljare egentligen. Man kan väl nästan säga så här att det förutsätter ju en viss förmåga och kompetens när det gäller att se till att få rätt val. Det är väl lite grann som han var Stalin, va? Tror jag sa. Det spelar inte så stor roll vad folk röstar på. Det handlar om vem som räknar rösterna. Kan det vara så? Ja, det kan det vara faktiskt. Ja, vi måste få företag bättre med i samarbetet när det gäller krisberedskap och försörjningsberedskap. Och det, man får väl hoppas då i det fallet då att det handlar om den här stillsamma patriotismen som man uttrycker i Dagens Industri, PM Nilsson där. Ja, det måste vara den han menar då alltså. Mm. Det är därför de säger att de kan lagföra Börje numera. Från amerikansk sida. Mm. Ja. Ja, som sagt, det är frågan om hur mycket det här behöver ta skruv alltså. Det är faktiskt mycket speciellt i den meningen. Jaha, inflationen i Europa då, den går väl sådär, Sverige ligger jättebra till det här. Vi är ett litet exportberoende land, det vill säga vi importerar andra länders skuldsedlar. Så vi klarar oss ju längre än andra, och det är en sån grej som gör att folk tycker att det här är rätt bra ändå alltså. För de andra får det ju sämre och vi får det bättre. Ja. Nu ska man vara försiktig med vad man önskar sig som svensk. Det är helt säkert alltså. Ja. Jaha, och nu är det bara mellanårsvalet då som ska styras upp för full kontroll egentligen då, för Recep Tayyip Erdogan, han ska ju ta emot då Ulf Kristersson där, som nu enligt Alex Schulman ljuger som en häst som travar hela tiden och ser helt statsmannamässig ut då, om man ska säga, och Tobias Billström och lika så va. Mm. Ja, det är lite sådär här. Och om man inte har förstått att USA, Kina, Ryssland och Turkiet samverkar i det här, ja då är det ju lite som det är faktiskt, det måste man ju säga faktiskt. Ja. Och det kan ju låta lite förmätet att sitta här och skrodera och säga så, men ja, det har aldrig varit meningen heller riktigt att det var i det avseendet att göra så, utan det har ju bara varit liksom ganska ändå torrt och tråkigt konstaterande. Det är ju liksom... Det är inte så särskilt avancerat alltså, att se vad det här är för någonting. Och läser man på lite om historien och vad som har föreliga tider som omständigheter i sak. Ja, då är det ju bara vad det är liksom. Det är ingen risk att inte den här tidigare presidenten känner till Eriksson. Och det här snacket om... Alltså, Shanghais borgmästare, man vet vad det är för någonting från Pekings sida. Man vet det där helt enkelt. Ja. Man känner till det här fåtalet svenskar. Det är helt säkert. Man vet av vad jag är för någonting. Varför det skapades. Man trodde till en början att det var något annat. Det var det inte. Eller rättare sagt, man trodde från början att man själv hade kontroll på det. Det hade man inte. Det var ett verktyg.
för att komma dit hän vi är idag. Och nu när man rensar gamla presidenter inför öppen ridå och hela världen kan se, ja, då är det som det är, helt enkelt. Och de som inte begriper den här samverkan nu eller inser att det är så, ja, då får väl de då så att säga, ja, får väl traska runt den här julgranen eller lyktstolpen några varv till då. Det är inte hela världen sådär. Och Xi Jinping alltså säkrar sin tredje mandatperiod alltså. Och ja, och nu har han lastat in då, eller rättare sagt chasat ut ska man väl säga. Man grinar ju i svenska medier då för att han har bara trogna runt omkring sig. Ja, det är ju jävligt osportsligt alltså att inte ta folk som är otrogna. Det är jävligt osportsligt i och för sig då, men jag vet inte ändå alltså. Jag vet inte. Det gör jag, jag vet. Jaha. Och ja, och Erdogan har alltså nu mera efter mötet med Vladimir Putin. Han har klart utpräglade gasnavsambitioner. Och det lär ju naturligtvis vara till en viss förtret för rätt många här. Men nu fattas ju kuraget hos en svensk politiker alltid. Så nu är ju då, ja, utrikesministern Billström alltså. Mm. Han är ju faktiskt, ja, han anpassar sig helt enkelt. Mm. Ja, det här blir spännande alltså. Det blir riktigt roligt, det måste jag säga, vad jag tycker. Fantastiskt att koka en groda, som sagt var. Jaha, och en stor, ja, skatteskandal drabbar Nordea. Kopplingar till Panama-pappren började vi med också tidigt. Sådär. Och, ja, det handlar om Nordea då, de här som håller på och gör prognoser för hur, ja, vad som är inflation och hej och hå. Men när de inte håller på med sånt då, så ja, håller man på med annat helt enkelt. Och enligt den danska skattemyndigheten har man till exempel hållit på med att inte bara bidragit till skattebedrägeri utan också agera hjärnan. Som hjärna i ett systematiskt och listigt upplägg också, skriver man. Som hade till syfte att miljoner kronor skulle undandras den danska statskassan. Skatteverket anser att Nordea ska hållas ansvarig för omfattande och systematisk skatteflykt. Och skriver det danska extrabladet. Skatteverket kräver 146 miljoner kronor av danska staten, danska kronor av Nordea. 2016 presenterade Nordea en utredning där den frikände sig själv då från att proaktivt ha bidragit till skattefusk i det här. Vet inte, kanske Nordea finns med på ett hörn också när det gäller penningtvätten i Baltikum kanske. Ja, de tycks ju finnas med i de här sammanhangen i alla fall. När det gäller liksom att planera bort skatter och såna grejer. Det verkar de ju. Man kan väl säga att rent moraliskt ligger det väl inte diametralt i alla fall. Det ligger liksom lite i samma faras riktning eller så kan man säga. Jag tror det faktiskt. Mm, samma moraliska faras riktning kanske. Ja, som sagt, ja. Utredningen genomfördes efter att det framkom att Nordea via sin filial i Luxemburg samarbetar med kontroversiella advokatfirman Mossack Fonseca i Panama. Panama-pappren alltså. Men de danska myndigheterna har en annan uppfattning än banken. Ja, enligt den danska skattemyndigheten har banken inte bara bidragit till skattebedrägeri utan också agerat gärna i ett systematiskt och listigt upplägg alltså, som endast hade syfte att miljoner kronor skulle dras undan i skatt alltså. Och banken, ja, borde ju faktiskt, eller har varit medvetna om, eller borde ha känt till sitt syftet med varför man gjorde sådär. Det tycker de verkar jättekonstigt. Man gör sådär och så vet man inte varför man gör sådär. Nej, men man måste ju ha en förklaring. Varför gjorde ni sådär då? Vad var tanken med det? Varför gjorde ni på det här viset? Jag vet inte. Det är konstigt. Eller det är inte så konstigt, men det är lite latch i alla fall. Och därför kan man då anse, tycker skattemyndigheten, att banken kan hållas ansvarig för det här. Skatteverkets krav på 146 miljoner danska kronor mot banken finns dock inte i de danska rättssalarna. Ja, enligt Extrabladets uppgifter beror det på att hemliga förhandlingar istället inleddes mellan Nordea och Skatteverket efter att banken presenteras stämningsansökan i november förra året alltså. Och det här är ju lite konstigt alltså. Och på så sätt har banken med huvudkontor i Helsingfors undvikit att hängas ut offentligt för sin roll i Panama-dokumentet, skriver Extrabladet. Och
Enligt Extrabladet har även Skatteverket lämnat över sin utredning till det som nu formellt kallas för NSK, alltså National Unit for Special Crime, för att den myndigheten ska utreda Nordeas filial i Luxemburg för skatteflykt. Jag vet inte, kan det vara så att de hittar annat där, när de ändå håller på? Mm. För nu kommer vi till ett problem alltså. Nu kommer vi till ett problem. Har de använt dollar, valuta i det här? För då? Då blir det ett problem. Mm. Hur kan det vara egentligen? Ja. Men det här är inte koordinerat med det där med Swedbank och bonusen. Och så. Nej, det är inte så. Det här kommer bara nu ändå alltså. Mm. Vad är det? Tänk SEB, de har ju fan ingenting med Investor att göra överhuvudtaget. Och ändå var de inblandade, det sägs ingenting. Vad här? Ja. Nu ser det ut som det gör helt enkelt, faktiskt. Ja, banken hotas alltså inte bara civilrättsligt klar från danska staten utan även eventuella straffrättsliga konsekvenser till en följd av polisanmälan alltså. Och man har ju lagt ner sin verksamhet i Luxemburg och bankexperten och seniora rådgivaren vid Aalborg universitet Lars Krull säger så här att det Nordea anklagas för att det genom sitt agerande orsakade oss alla en förlust, det vill säga den danska statskassan. Skatteverket i Danmark menar att utan Nordea hade det här skatteundandraget aldrig skett. Eftersom det har varit drivande för att få det att hända och initierat att det skett, då säger han. Nordea har sedan 2017 lagt ner bankverksamheten i Luxemburg och håller på att avveckla sin verksamhet där borta. Banken har i en kommentar sagt att man för en nära och konstruktiv dialog för att hitta en lösning på saken. Ja, jag vet inte vad man ska säga egentligen. Agerat hjärnan bakom, det är en bra beskrivning kanske. Och jag vet inte vad det länder till för slags heder. Ohederlighet kanske. Mm, kanske det kanske. Mm. Det där är ju lite komiskt alltså det här. Med ja, alla byggfirmor och alla såna här som fuskar då. Så här. Som alla småföretagare i princip gör. Mm. Men det är ju lite annorlunda alltså. Man får väl fatta liksom att det är en skocksnickare liksom som snickrar ihop en massa pengar så där. Det är ju liksom, det är någon form av produktiv verksamhet. Men det här andra. Och om det liksom inte bär sig då börjar man fiffla med löner och man gör det ena och det andra där då. Mm. Ja, girigheten kan ju ta naturligtvis sin tributar också och moralen också, det är inte så jag menar, utan men någonstans är det så här, det här andra liksom, att handla med pengar och sen sitta och gnälla över alla andras ohederlighet alltså. Det går bara bort alltså, det går så jävla bort, fan, det är helt vedervärdigt alltså. Men har man inte ens, kan man inte ens hålla käften ens alltså, va? Det är konstigt ju. Ja. Jaha, och ja, Kiev är ju lite stressade här och vi måste prata lite blågult också. Och det är klart att med en sån som Zelensky i sin gröna t-shirt i green room och såna här grejer och så, det är klart att det, ja, scared events och false flags och smutsiga bomber kryper allt närmare här. Och frågan är ju om vi får se något corner case här. Man hade ju då i, ja, var det någonstans man hade, vi kommer tillbaka till det förresten, det gör vi, ja. Mm, det sades ju, var ju lite, var ju han, ju Webb, va? Just det, George Webb, han var ju, han är alltid yv och svaj, han är inte liksom, han är inte som Benjamin Fulford, men ja, sådär liksom. Ja, alltså, han är amerikan, så det går inte att säga så mycket, och så, i den meningen. Nej, han kan ingenting om Investor i historien, och IG Farben, och unga verk, eller, ja. Han har ingen aning om en enda norrman, tror jag, alltså. Det tror jag faktiskt inte. Nej. Den där Christian Birkeland har ingen susning om, inte Hauge heller. Nej. Det är jättekonstigt sådär. Mm. Och ändå försöker han lägga det stora pusslet då. Det blir lite tokigt faktiskt. De här detaljerna verkar vara alldeles för viktiga för att strunta i, helt enkelt. Mm. Eller annars har ju inte detaljerna överhuvudtaget existerat, så kan man ju säga också.
Ja, och JF förnekar då Moskvas anklagelser om de här med smutsiga bomber, det vill säga man tar ett konventionellt vapen och stoppar i lite ja, skit i radioaktivitet alltså. Mm. By the way alltså, de enda två Iranbomberna som har sprängts, atomvapen alltså, mm, som har sprängts på planetens historia, det var Hiroshima och Nagasaki. Mm. Och hur vet man då att man inte hade preppat med aluminiumoxid och att det här var konventionella vapen eller smutsiga vapen? Hur vet man det egentligen? Det var ju inte genom den här båten i alla fall som transporterade dit den här Indianapolis. För där dog det rätt mycket folk förresten, har jag för mig. Och det där var ju konstigt alltihopa. Det var så mycket som var konstigt på den tiden. Alltså. Ja, och Zelensky han säger naturligtvis den enda parten, eller den enda parten i det här sammanhanget som kan använda kärnvapen, det är Ryssland självt alltså. Och ja, det här med smutsig bomb alltså, det tycker han är hur löjligt som helst alltså. Och ja, möjliga provokationer från Ukraina med en smutsig bomb alltså. Och ja, det är väl så att Sergej Shoigu har då pratat med franska, turkiska och brittiska kollegor i saken då. Han har uttryckt oro över möjliga provokationer i den delen alltså. Mm. Och det var ju löjligt gjort. Eller så var det inte det. Men nu är det i alla fall lite svårare att köra igång det där caset på det sättet. Och det kan ju vara så att man kanske inte rent av varför var det smutsiga bomber? Nu måste folk ha klart för sig, vad fan är en smutsig bomb då? Mm, och så får de klart för sig det. Och då har vi kommit någonstans lite längre i det här. Mm. Hur är det med det radioaktiva nedfallet av vätebomber? Mm. Fusionsbomber alltså. Mm. Ja, vad är det? Jättekonstigt ju. Det finns fusion och fission. Mm. Man får slå upp det där och titta och så lära sig skillnaden. Mm. I fusionsfallet där då, är möjligtvis drivladdningen då som initierar processen. Mm. Men det är ju inte så mycket alltså. Mm. Så det radioaktiva nedfallet av det här, det kan inte rimligtvis bli särskilt omfattande. Det handlar inte om som en kärnkraftsolycka på ett kärnkraft. Det är ju långt därifrån alltså. Men det har vi haft några stycken. Jag vet inte. Det har någon atomvinter 800 grader eller vad de var så här. Mm. Det där verkar konstigt alltså. Det där verkar konstigt. Mm. Ja, vi får helt enkelt se. Mm. Pedagogikens tid är och slagen. Det stundar alltså. Ja. Så kallade smutsiga bomber använder konventionella sprängmedel alltså, eller sprängämnen tillsammans med radioaktivt material. Även om det inte kunde konkurrera med en kärnstridsspets när det gäller kraft alltså, så kunde en sån anordning sprida ett strålningsmål runt en radio på flera kilometer från explosionen alltså. Och det här är ju lite sådär halväljes då alltså, och det kilometer i. Vi snackar ju världsdelar här om det här, ja, och så vidare, och så vidare, och så vidare här. Mm. Hur fan är det Hiroshima och Nagasaki nu för tiden ens? Mm. Ja, det har ju gått en 4 miljoner år ungefär nu, så, eller? Ja, jag vet inte. Och vi har ju alla läst i tidningen att det var otroligt mycket skador av det här. Mm. Som i Fukushima och Tjernobyl och. Mm. Nyss var det grodor som bytte färg va? Det är som Hulken. Mm. De fick någon annan färg istället. Ja, som sagt, det här är ju lite halv B helt enkelt. Ja, som sagt, men vi måste upp folk på tå, det är det här handlar om. Och flera ryska tjänstemän har insisterat på att landet inte hotar någon med kärnvapen och pekar på Rysslands militärdoktrin som säger att kärnvapen ens får användas mot, om sådana vapen eller andra massförstörelser som sätts in mot staten eller om det ställs inför ett existentiellt hot från konventionella vapen. Och det är ju det här, de här mother of all bombs and father of all bombs och det här, alltså sprängverkan är ju sprängverkan.
Det är ju någonting som är, alltså har du si och så mycket, har du 52 megaton som den här Little Boy hade då, eller, och så har du en konventionell laddning, en sån här termobarisk laddning, så, ja men vad gör det för skillnad? Ja, då kommer ju skillnaden bestå i den här presumtiva radioaktiviteten, vad nu den egentligen innebär för någonting och vilken omfattning den ens existerar i den delen på en vätebomb. Alltså det där är ju lite udda alltså. Och kan det vara delar av det här, kan det ha att göra med det här som Donald Trump sa kanske, den verkliga innebörden av det här atomvapnet, vad är det för någonting ens? Det är jävlar med ett ens det alltså. Det där är konstigt alltså. Och de här nya sorters reaktorer som kan bryta ner så att det inte blir något kvar. Man börjar med 38, man tar det till 37 och sen till 35 eller vadå. Uran alltså. Och sen håller man på så där. Men det verkar konstigt också. Har man vetat det länge? Haugen kanske visste det. Hauge kanske visste det. Christian Birkland visste det nog i alla fall. Det tror jag. Han skrev ju brev om sånt. Han gjorde ju det, ja. Ja, Elon Musks Twitter-deal kan lämna bankerna med en rätt så stor skuldnota i det här. De har väl då, så att säga, skrivit på ett litet letter of intent eller motsvarande då i de här sammanhangen. Och hur blir det här? Alltså han, och han med sitt Stargate och ja... Man vill ju inte liksom från amerikanska statens sida ha det här twittret genomlyst. Vad är det här? Finns det mycket bottar? Och så vidare. Det vill man inte ha. Och till saken hör ju så här naturligtvis nu. Att då ska, gör man på amerikansk sida så här. Man liksom ska alla dit och till ja, Rumble och till vad heter det? Truth Social och så här. Men någonstans är det så här, man värvar inga nya spelare i det egna omklädningsrummet alltså. Man måste ta det här dit där målgruppen finns. Så är det. Det är där vi måste lägga den största insatsen. Det är där vi har de högsta marginaleffekterna på den verksamhet vi bedriver, det vill säga upplysning till ledning, till vidare upplysning och ledning. Så är det. Sådär. Och ja, och den djupa statens sympatisörer står emot väggen nu helt enkelt. Och det finns ingenstans att ta vägen alltså. Och ja, de här små tillställningarna de klarar av att få igång nu, det är som det är. Och Taiwan-frågan är ju frågan när den aktualiseras ordentligt. För Taiwan är ju trots allt så, det är ju som ett tillverkningsnav, made in Taiwan liksom. Och det är ju inte liksom högavlönat på det sättet, det är inte motsvarande kostnad för den arbetskraften i Sverige eller någon annanstans. Är det troligt att den typen av tillverkning kommer tillbaka till Sverige som en konsekvens av att den utlokaliserades dit? Nej, det är det inte. Det finns ingen möjlighet. Fattar vem som helst. Det går ju inte. De här vinstmaximeringsintressena har de intressen de har alltså. Ja, och ja, det här med kärnvapnet så att säga, det går lika bra att spränga alltså en konventionell bomb alltså över Östersjön för att skrämma skiten ur svensken. Och en skitig bomb alltså. Och sen kan man skrämma dem och ligga under soffan i 3 år liksom. Då kommer de inte gå ut. Nej, så är det ju. Men alltså själva finessen, alltså den strategiska eller taktiskt operativa effekten av att göra liksom atomöken av någon yta sådär. Alltså nej. Men som förbekämpning till exempel, sen ska man skicka in den egna truppen där då, eller vad då? I den där radioaktiviteten, det kommer inte heller bli någon bra alltså. Ja, det där är lite tokigt alltså. Ja, faktiskt. Och som sagt, det här med World Economic Forum, vad är det för någonting ens?
Vad är det för någonting? Det är någonting som bildades inte så jävla tidigt, va? Jag tror det var lite efter Council of Foreign Relations. Så det här är jävligt konstigt med de här strukturerna. Konkurrerar inte de med varandra? Eller är det liksom, är det andra rymdödlor? Eller är det samma rymdödlor? Det ser ut som att det är samma gubbar som är med i de här i alla fall. Så det verkar ju som det ena kom före på något vis. Men det är inte överordnat för den sakens skull, utan det är underordnat då istället. På något vis. Och det börjar ju bli dags nu att tänka till lite i de här sammanhangen. Vi kan väl säga så här att CFR verkar ju ha varit så där trilaterala kommissioner lite grann också. Ja, de magiska 300, lite mer tveksamt sådär alltså. Ja, det är mycket uniformsgarnityr helt enkelt. Schwabben liksom. Om inte han ser ut som en parodi på en James Bond-film bov, då vet jag inte vad alltså. De har diskret att välja en sån alltså. De ställer upp i de där rymdkläderna också mellan varven. Ja, men var inte han Ackerman där och så i de där sammanhangen också? Jag tror jag la upp någon sån där. Liten, ja. Kanske det. Ja, Deutsche Bank fanns väl med i något sammanhang också, vill jag minnas. Eller det gjorde det. Jaha, och ja, det här, och man snackar på amerikansk sida ofta om de här 16-årsplaner. Ja, men lägg av alltså. Ja, det kan man göra då kanske. Det är kanske bra för amerikanerna att tro att det är 16 år, då behöver vi bara planera i 20 liksom. Då ligger vi 4 före där. Men 16 år alltså, det är, tyvärr så tror jag inte att det är så kort. Det är nog lite längre. Och målsättningen är ju inte det som World Economic Forum. Nej men, pilota. Det är inte så. Nej. Och som sagt, det här med vad Donald Trump gör och inte gör. Han stämmer ju då det här Pulitzer Prize-styrelsen. Och han, ja... Och om inte då Pulitzer Prize-styrelsen vill återta de här priserna de har delat ut till två journalister, Washington Post och New York Times, så, som har skrivit om Rysslands bluffen, alltså Russia hoax då, och det var helt fake, då tänker Donald Trump stämma Pulitzer Prize-styrelsen. Hur går det för Nobel då? Fredspriset? Har du också använt på något konstigt sätt alltså? För att skapa opinion, för att bilda opinion i något sammanhang. I en viss given önskad riktning. Konstruerade förlopp rent ut sagt. Ungefär som när Al Shabab som vi tog från början, Hillary Clinton och så. Jag vet inte. Då verkar det sitta lite dåligt till på Nobel, va? Jag tror det. Ja. Ja, det där är ju lite speciellt alltså. Ja, det här med att Twitter har censurerat och stängt av och haft så också, det verkar ju inte sådär jättekonstigt alltså. Nej, det är jättekonstigt. Eller inte konstigt, nej, det är helt, helt naturligt alltså. Det är inte så upplagt för att skapa optik. Boris Johnson är inte heller det. Nu kan i alla fall ingen skylla på Boris Johnson. Oavsett vad som händer. Och ingen kan säga att han inte har försökt. Han har ju tagit sitt ansvar fullt ut. Det gick inte. Så om det är så att konservativa partiet havererar totalt nu och det blir världens jävla kaos där, så är det i alla fall inte Boris Johnsons fel. Nej. Så är det ju. Och frågan är om inte kungahuset ska med in på det här lite grann. På något sätt. Kan det vara så? Man vet ju inte. Men han å andra sidan, den här Sunak, han har väl kopplingar till World Economic Forum. Men alltså, det är ju klart att det med Schwabben och hans rymdkläder alltså. Ja, men det är ju så alltså. Faktiskt. Och som sagt, Rishi Sunak är, ja, det var väl något konstigt där med hans Charles också, hörde jag cirkulera uppgifter om alltså. Och sen drottningen dog så kan inte, får de inte ihop det här alltså. De har ingenting, ingen enande figur alltså. Vad kan det bli av det här? Kanske det här monarkin är
Men jag vet inte. Å andra sidan vill ju inte ha den kvar i alla fall. Men det är ju tyvärr ingenting som du kan inte gå av. Boris har gjort vad han har kunnat liksom. Mm. Sådär. Mm. Ja, man vet ju inte hur de har planerat det där. Men han säger ju det, Donald Trump, att han vet att Boris vet hur man, han vet att Boris vet att hur man spelar för att vinna alltså. Ja. Och som sagt, Taiwan är den djupa statens tekniska stat, eller produktionsmässigt stora enheten i det här då. Eller i alla fall en stor enhet. Kina kan man nog inte räkna med att kunna använda i den mening man har använt den. I gängse bemärkelse alltså. Så särskilt länge till, det tror inte jag. Som sagt. Jaha. Och vad ska vi säga mer då? Frankrike protesterar och människor skriker alltså där att låt oss gå ut ur EU och låt oss lämna NATO. Har de blivit helt galna? De blir så mycket på mys liksom. Vad är det för några fasoner alltså? Mm. Och Rivlin och Netanyahu har fått idéer om att sitta och prata historia och det är jättekonstiga grejer alltså. Jag hade aldrig trodde att de skulle prata om. Men jag trodde ju aldrig sedan att jag skulle hålla med Netanyahu heller. Så det är bra med det. Så, men jag, en gång så var jag säker på att jag skulle hålla med. Direkt han sa att, någonting om att Israel aldrig varit en demokrati. Aldrig någonting överhuvudtaget. Det är alltid bara djupa staten som bestämt det. Mm, jag vet inte. Vad fan vad konstigt alltså. Ja, och vad ska vi säga, försteministern i Alberta, Kanada, säger att de hälsoproblem som Alberta uppvisar beror på att Alberta tidigare skrev avtal med World Economic Forum. Alltså, vad ska vi ha med det där World Economic Forum att göra? Det måste ju upphöra alltihopa det där bara. Och så, det verkar ju konstigt alltså alltihopa. Och ja, verkligen märkligt alltså. Och det här med att kritisk rasteori och sånt här alltså. Alla de här polariseringsgrejerna verkar, de där som Carl Bildt tycker att FN ska hålla på med och tycker det är bra liksom och sånt här. Mm. Verkar jävligt konstigt. Mm. Ja, det är ju en massa ja, saker som händer och en del saker är lite mer givna vad de innebär egentligen i sin kontextuella mening och andra är inte lika självklara. Men det är ju hela tiden det där. Det är olika för olika. Och därför finns det ingen sån här riktig, enkel ja, schablonlösning. Det är ju bara så. Och vi har som sagt grävt djupt i jordskorpan i det här landet. Mm. Det får ju de här brittiska ingenjörsgrupperna att framstå som, jag vet inte. Så när Donald Trump stämmer Pulitzer så skakar Nobelpriset och Sverige i sina grundvalar. Mm. Undrar om han tänker lägga till någonting mer? Kanske det som Hans Holmér sa. Den svenska befolkningen får veta vad som egentligen hände. Så kommer Sverige att skaka i sina grundvalar. Tror du det kan ligga det någonting sånt i tiden? Eller? Ja, det är möjligt alltså. Det är möjligt. Och det går alltså inte ena partiet och Boris Johnson drar sig ur. Och det har väl varit meningen hela tiden då, kan man tänka sig. Och sen så får vi se hur långt det tar och vad det blir kvar av så att säga den konservativa delen i det här då. Mm. Och den konservativa delen har ju den lilla nackdelen att den är ju rätt så hårt kopplad då till överhus och kungahus och sådana grejer. Och det är ju ingen riktigt lyckad grej, så det är lite otidsenligt kort sagt. Mm. Det är ju så. Faktiskt. Och Donald Trump han säger ju då att om man ska göra landet så America great again så blir han nog tvungen att ställa upp 24. Mm. Mm. Ja, men som sagt, är det valfusk så är det valfusk och då kanske inte 24 är just det så att säga det datum som är mest aktuellt då sådär. Jaha, och den enda som verkar vara större än hyckleriet i medias beredvillighet och förmedlare
En av de många konsekvenserna av Putins brott och hans olagliga oprovocerade invasion av Ukraina är att han får mycket större NATO-närvaro på tröskeln till Ryssland. Ryssland får alltså skylla sig själva för att de inte var nöjda med att passivt observera då hur den närvarande målmedvetet slingrar sig mot och till tröskeln sedan 91, alltså när muren föll alltså. Och ja, det ska allt till en välavlönad NATO-diplomat för att beskriva verkligheten på det viset. Och varför finns ens NATO kvar om vad har man Atlantpakt för och om Varsava-pakten är borta och terrorbalansen, vad var han sa liksom om hade man behövt uppfinna. Ja, just det. Det var något sånt där konstigt, ja. Med terror... För, ja... Just det, terrorbalansen, ja. Mutual assured destruction och så vidare. Ja, det går ju inte om det inte är två, alltså. Om det ska dansas. Så är det ju, alltså. Ja. Det där var... Ja, det är ju liksom... som det är med det här. Och många människor vad ska man säga, alltså fan vad det sitter, det är ju så, och näbbar och klor alltså. Och det är som sagt, det är, vi är ju nere på individmålet som helst alltså, så det går inte ens att få i närheten av varandra liknande förklaringsmodeller längre alltså. Det gör inte det alltså. Nej. Det är speciellt alltså. Det är speciellt. Får man säga. Och när den här gamle kinesen alltså som leddes ut från partikongressen under avslutningen. Han som satt jämte Xi Jinping alltså. Han har ju varit här i Sverige och ja, Hu Jintao och ja... Och som sagt, han visste nog fan vad Ostindiska kompanierna var för någonting. Och han var ju på, efter att han, det var ju 2007 som han var på den där båten alltså. Göteborg, med kungen och drottningen. Han hälsade på statsministern där, Reinfeldt. Ja. Ja. Han var ju väldigt sådär, han var lite svenskinfluerad kan man nog säga alltså. Ja, och det här är ju väldigt konstigt när Svenska Dagbladet skriver sånt här. Alltså, till synes oförstående vrider han på det grånande huvudet. Den kostymklädda mannen som står bakom honom tar honom under armarna och för att lyfta upp honom ur stolen. Han kämpar emot. Från platsen bredvid böjer sig Xi Jinping fram. Helt kort vilar Xis blick på den gamle mannen. När vakterna till slut får honom på fötter förs han bakom ryggen på Xi ut. Ingen av de andra partitopparna ägnar honom en blick. Dramat när den forne presidenten Hu Jintao, 79 år, leds ut ur folkets stora sal under sluttampen av kommunistpartiets kongress i Peking har satt igång ryktesfabriken. I ljuset av hur Xi Jinping konsoliderat makten och gjort sig av med motståndare under sin år som president är det lätt att förstå det som inträffade som en politisk intrig uppspelad inför världens ögon, alltså omvärldens ögon. Inte minst när beskedet sedan kom om vilka som uppfyller Xis nya makttopp. Xi Jinping utsåg under kongressen i Peking till tredje mandatperioden till vid makten alltså. Han blir då den längst sittande kinesiska ledaren sedan Mao Zedong. Och mindre väntat är Hu Xi i ett brott mot kommunistpartiets oskrivna regler fyllt sin nya makttopp. Ja, det måste man ju skriva alltså. I ett brott alltså. Mot kommunistpartiets oskrivna regler. Ja, fyllt sin nya makttopp med endast trogna allierade. Ja, fan att han inte tog några andra otrogna som sagt. Omvärlden har inte vetat om han skulle lyckas med det eftersom maktkampen förs bakom strikt stängda dörrar. Men nu står det klart att Xi dominerar systemet. Det vill säga det är färdigrensat så här långt nu. Det innebär att de kan gapa hur mycket och skrika de vill i
USA. De får ingen hjälp från Kina i den delen. Den djupa staten i USA kan hålla på bäst fan de vill nu. Det kommer inte att hjälpa. Och stalltipset är väl ungefär att det är väl färdigmobiliserat nu då kanske. I ganska stor, det har fått vara tillräcklig omfattning. För att inte det ska vara något läge att skrika på Ryssland heller. Vad gäller Recep Tayyip Erdogan så verkar han då numera ha helt andra idéer om hur tillvaron ska bedrivas. Mm. Så där kanske. Det kan ju vara så, i alla fall. Mm. Som sagt, kommunistpartiets ledare brukar kompromissa in företrädare för andra fraktioner än sin egen. Även om den absolut, även den absoluta makttoppen, det är politik att hålla sina meningsmotståndare tillräckligt nöjda. Alltså, håll dina vänner nära dig, men dina fiender alltid närmast. Alltså. Ja, och det har byggts in lite checks och balances i systemet för det. Men nu är det slut med det här alltså. Det är bara så. Nu är det Xi som bestämmer alltså. Ja. Och det är liksom... Nu är det ett utspel som kommer här alltså. I det här. Det är en helt enorma utvecklingsförlopp. Som ska ta vid nu. Nu är vi i ett vakuum här några dagar. Men det kommer inte vara några stillsamma vakuumdagar så där som förr liksom. Man kunde sitta och ja. Det kommer att bli helt annorlunda det här alltså. Ja, Hu Jintao fördes iväg precis före kongressen skulle klubba Xi Jinpings plan för framtiden och de nya tilläggen till partiets stadgar som centrerar makten ytterligare i Xi. Ryktesfabriken fick bränsle. Försöker man hindra Hu från att agera alltså? Och ja, det är hälsoproblem säger man naturligtvis från ledningens sida. Och ja, han har visat tecken på sviktande hälsa och sådär. Så ja... Vad Xi kan åstadkomma med en makttopp så dominerar sina lojalister återstår att se naturligtvis. Men för en ledare som vill trycka igenom idéer som är impopulära i vissa läger är det lättare när motståndet är mindre alltså. Och ja, det här, jag kan bara föreställa mig att ett så politiskt dyrköpt val endast kan ha gjorts för att göra kommittén redo att rulla ut radikal politik under kommande mandatperiod, skriver kinaren Ling Li till journalisten på Svenska Dagbladet då. Och det kan vara en farlig strategi. Den dagen Xi Jinping ska lämna scenen riskerar det att bli allt annat än lugnt. Och det beror väl på hur mycket den djupa staten har lyckats överleva, men det behöver nog inte bli så mycket skulle inte jag tro i alla fall faktiskt. Jag tror man har koll på det faktiskt, man har räknat lite med det just det här. Men kanske anser sig inte längre behöva följa det gamla rådet från landsmännen och militärstrategen Sun Tzu. Håll dina vänner nära men dina fiender närmare. Ja, det kanske är dags att eliminera fienderna helt och hållet i den meningen. De här enskilda nyttomaximeringsintressena har ju faktiskt aldrig gynnat någonting annat än sig själva. Det finns liksom inget självändamål med deras existens ens för samhällets vidkommande. Det enda som sker det är att det blir sämre. Och allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Och det, ja, det borde till och med någon som inte är kommunistiskt sinnad, och jag kan inte påstå att jag är särskilt kommunistiskt sinnad i den meningen, det har jag aldrig varit. Det är inte så alltså. Ja, så är vi tillbaka till det här med spelet. Det här är lite fantastiskt alltså. Det här med spel och pengar, vad det där är för någonting. Det visar sig ju då att Sverige är ju, precis som man säger, den här spelprofessorn då. Och som är expert på riggade matcher och sånt där, engelsmannen. Den här, de här jävla Stockholmsbyråkraterna har sabbat allting i 350 år. Mm. Ja, det visar sig nu att den här som vi har pratat om förut, om den här Tom Malmqvist och hans farsa, Thomas Malmqvist då, och spelskandalen där 91. Mm. Ja, det där är ju lite speciellt alltså. Och det här med läggmatcher och så vidare. Mm. Jag menar om de spelar
Och de pengarna är så enormt mycket större än vad det här andra är. Liksom. Det är löner till fotbollsspelare. Alltså, det är ju små pengar i sammanhanget. Det är ju så. Vad är det där värt egentligen? Ja, det kan man ju fråga sig. Alltså. Och som sagt, det ska nog bli lite shish kebab för Kristersson på äkta svenskt humanitärt nötkött alltså. Sådär. Och Nordkoreas Kim Jong-un gratulerar naturligtvis Xi Jinping till den tredje mandatperioden och söker en vacker framtid att knyta hymnens band, eller vad man ska säga kanske. Och ja, och han är då den mäktigaste kinesiska ledaren sedan Mao Zedong. Mm. Men det är nog en helt annan kaliber på den här alltså. Han vet mycket väl vad det här handlar om. Och det tänker han inte vara med om mer. Nej. Så är det ju. Det är lite speciellt och stor skillnad. Och ja, vi anser att anklagelserna om att Ryssland beskjuter Ukraina civila infrastruktur som ytterst hycklande, tycker man då från Maria Sakharovas sida och ryska utrikesdepartementet, eller Kremstalskvinna är hon väl egentligen. Va? Och det är ju någonting som hon gjorde i lördags då. Och ja, som sagt, sen har det ju hunnit hända en massa saker sedan dess då. Nu är det ju måndag, så det är liksom flera veckor sedan nästan. Och ja, det är beklagligt att Europeiska unionen, som förklarar sig vara den regelbaserade ordningens främsta väktare, alltmer utvecklas till ett utrymme av laglöshet där det av politiska skäl är tillåtet att inte respektera utländska investerares och utlänningars rättigheter, säger man då. Och ja, jag vet inte. Det var väl ingen beröm, eller var det? Ja, det mest uppenbara exemplet som Sakharov påpekar är EUs reaktion på Nord Streams rörledningssabotage. Europeiska rådets slutsatser innehåller inte ett enda ord om behovet av en relevant utredning som bara kan visa en sak. Den ihållande oviljan att ta reda på vem som ligger bakom terrorattackerna mot det största europeiska infrastrukturprojektet som byggdes för att säkerställa verklig snarare än imaginär energisäkerhet för EUs medlemsländer, står i uttalandet. Och det här är ju konstigt. Sverige då har ju uppenbart sagt att nej, de får inte vara med i vår utredning. Får utreda det själva. Och det kan man väl säga. Det säger ju att från svensk sida upplever man en uppenbar risk med att den slutsats man, alltså målsökning till den slutsatsen, skulle påverkas på vägen av annars deltagarna. Alltså då, och så därför var varken Kina eller, höll på att säga, men så menar jag inte, utan Tyskland och Danmark var med i det här, och alltså definitivt inte Ryssland, av den enkla anledningen att de förmodligen ska få skulden då för det här. Mm. Ur ett svenskt perspektiv alltså. Mm. Och det känns ju som en rätt onödig pryl att hålla på med nu, men det är nog faktiskt så att det ska vara så helt enkelt. Mm. Av någon anledning. Som inte till någon liten del har med amerikansk krigslagstiftning att göra, när man nu börjar tjata om att det ska bli tribunaler. Och, men som sagt, förefaller det ju svårt att tro att det kommer att saknas någon form av motstånd i det här alltså. Mm. Faktiskt, det bör ju finnas någon form av, ja, rättslig entitet alltså. Det går inte med kärleken eller terrorismen och sånt där. Det går inte. Det kommer inte fungera. Det kommer inte att fungera faktiskt. Ja. Och ja, vi får väl hoppas att det går så ordnat det bara går alltså. Och nu har man i Wisconsin konstaterat att där finns det massor med valfusk, och det här valfusket är ju liksom ingen höjdare att det kommer upp nu för den djupa staten. Och det här kommer ju komma upp samtidigt, det kommer att vara Taiwan samtidigt, det kommer att vara valfusk samtidigt, det kommer att vara en massa saker samtidigt. Mm. Samtidigt som de här medierna dör sin sotdöd, precis som Donald Trump sa att de skulle göra. De har till årsskiftet på sig ungefär. Sen är det, och det har de knappt, för ingen som tror på dem längre. Nej. Det blir ju lite speciellt nu. Det blir lite annorlunda helt enkelt. Och att man då i
ja, ska man säga, ertappas på det här viset, där man konstaterar då att valresultatet i Wisconsin kunde skickas runt i hela världen, och vem har satt upp det här systemet rent elektroniskt? Alltså, ändrades röstsedlarna på ett bedrägligt sätt? Vet man det då? Varför identifieras inte brandväggen, eller identifierar inte brandväggen den här aktiviteten? Och det finns massor med frågor. Vem programmerar de här tablatorerna och ansluter till en icke-auktoriserad NGO? Alltså, vilket syfte? Varför upptäcktes man inte brandväggen där? Och vilka offentliga tjänstemän kände till de här grejerna överhuvudtaget? Eller kände de inte till? Ingen kände till, det bara var så. Ändå. Jag vet inte faktiskt. Och vad hände via den här anslutningen då? Och hur många andra maskiner är anslutna till det här WISCnet eller någon annan NGO alltså? Eller har man vetat om allt det här innan och ändå låter dem kliva i det? Kan det vara så? Kan det vara? Det är så. Helt säkert är det så. Och det kommer att komma fram nu alltså. Och 2 veckor alltså för Pulitzerkommittén. Det blir 2 roliga veckor. Och så är det mellanårsval. Och den där Sunak, alltså, finns det någonting som inte har berättats med honom? Han kanske känner någon i kungahuset rent utav, jag vet inte. Det sägs ju så, men det är inte så, det vet inte jag. Jag bara, ja. Rudmar, Ö och Rådman, så här. Det här konstiga ställen, alltså. De här segerlederna där. Vad var det Stellan Bojerud sa? Soldater under 13 faner. Eva Thor Grey. Somrarna med Astrid Lindgren. Hur var det med Rådmansö utan broar? Vad som än. Ja, exakt. Precis. Så var det. Ja, och den regimtrogna tidningen Daily Sabah, eller Sabah då, har kartlagt och publicerat hemadresser till personer som uppges vara med på listorna påstådda terrorister som Turkiet ska utlämna, kräver ska utlämnas från Sverige, rapporteras Ekot i Sveriges Radio alltså. Och ja, det här är gulenister det handlar om, och så att säga, vad ska man säga? Det här är ju ingen skillnad mot den här verksamheten som bedrivs i, av Al-Shabaab i Somalia. Alltså, på det viset. Och Gulen, alltså Fethullah Gulen, han sitter ju närmast i Langley och glor. Alltså. Om man ens lever fortfarande. Men det spelar ju en mindre roll. Alltså, sådär. Sådär. Ja, det är lite udda faktiskt. Och som sagt, 101:a luftburna i det amerikanska, alltså 101st Airborne Division, är nu utskickade till Europa. För första gången sedan andra världskriget. Ja, de måste ju vara närheten av blågula länder. Det är helt säkert, alltså inför vad som komma skall. Det är helt säkert. Och jag tror inte de kommer ha så mycket Ukraina. Jag skulle bli mer förvånad om de börjar drälla in i Ukraina än vad skulle bli om de börjar drälla in någon annanstans under annan blågul fana. Ja, det skulle jag nog bli. Ja. Jaha. Ja. Som sagt. Kina check alltså. Det är bara så. Och det här kommer att bli som det ska bli. Och det går inte att göra någonting åt. Det är för sent. Ja. Och vi har väl några sådana här nya kraven på Sverige när vi går med i NATO. Jag vet inte om problemställningen är riktigt sådär. Alltså. Den här diskussionen som förs då i medierna i Aftonbladet till exempel här, det känns som att de är helt ute och cyklar. Det är som herr Bendefors skriver, fullblodsteater alltså. Det finns inte en bokstav som har någonting med verkligheten att göra längre. Jag menar, är det valfusk, då har vi fan en problem så det räcker alltså, för då är det de här jävla datorerna inblandade. Jaha, och då finns det exekutivordrar, minsann, från i maj 18.
Ja. Och då är det telekomföretagen. Då har telekomföretagen gjort det här utan att man är medveten. Vi var inte med den avlyssningen, den danska avlyssningen, var den då? Mm. Mm. Avlyssningen av Merkel, var den då? Var det telekombolagen då? Var det samma telekombolag rent av? Ja, jag vet ju inte alltså, men man får ju intrycket av att det här har ju faktiskt planerats rätt ordentligt, men det kan ju vara fel alltså. Sådär. Mm. Kan det ju vara. Som sagt. Och Taiwan säger då, ja, man måste glömma det här gamla mindsetet då och tänka om liksom. Mm. Ja, jag vet inte. Det här med taiwanesisk självständighet. Ja. Kan det vara så där lite grann som tsaren höll på där innan Sykes-Picot och det här? Ja. När Frankrike vill ha härska genom södring i Mellanöstern. Kan det vara så? Det vet man ju inte så där helt säkert. Men jag tror inte man ska släppa det liksom helt så där. Ja. Och företag som är misstänkt för att muta IS har alltså hand om det centrala nervsystemet i vårt land och massa andra länder. Alltså. Ja, det låter jävligt stabilt, ja. Så är det. Ja. Har man tagit notin i båten, så får man i ron i land. Det är såklart han börjar trots allt som socialdemokrat. Ja, ja, precis alltså. Mm. Ja, vi får väl se som sagt där vad det blir. Ja, Ericssons nedskärningar gör att folk är besvikna på företaget alltså. Ja. Avslöjande av IS-mutor och fortsatt Rysslands export har skakat om Ericsson. Jag tror fan det. Det tror fan det. Det här är en situation som måste ses som tämligen unik alltså. Faktiskt. Det måste man säga. När det gäller Anthony Fauci så tycker jag att det där är vad det är numera. Ja. Ökad efterfrågan följs av prishöjningar. Varför är det ett axiom för? Det kan man fundera på faktiskt. Det är för att man kan i så fall. Annars är det ingenting. Mm. Så. Ja. Och jag vet inte. Det är liksom ingen. Finns inga vänliga sätt att tala om för folk det här snart på. Och som sagt, det bör ju bli ett par dygn sedan. Alltså. Det är 2 dagar sedan när historien var i alla fall varit upplagd där. Ja, som sagt. Och Pirre Wallenberg och så. Peter Wallenberg. Ja, det där är speciellt som fan nu alltså. Och ska vi säga någonting om att Steve Bannon kan dels få en prejudicerande verkan på det här. Alltså det går inte att säga nej när han blir kallad på det sättet. Och sen ska det dessutom överklagas. Så det är vad det är. Alltså det är... Ja, det är Ryssland check, det är Turkiet check, det är Kina check och det är den 8 november USA check i det här nu. Där ligger spelplanen, där sitter bilden på de här 4 figurerna med sina förstoringsglas och ljuset från verkligheten som gör att den här jävla sufflépuddingen Stockholm Globe Arena kollapsar alltså. Ja, som sagt alltså. Mm. Och som sagt, det är en hysterisk lust att börja prata om underordnade kulissfrågor i det här hos väldigt, väldigt många människor. Mm. Det är det alltså. De vill inte lyfta blicken. De vill inte se runt hörnen genom att titta på det hela ovanifrån. Nej. De står hellre på ena sidan och försöker titta runt liksom. Sådär. Ja. Ja, ja. Som sagt. Ja, det är mycket, mycket speciellt. Och ni är helt fantastiska i det här. Våga kämpa, våga vinna. Mm. Landet kommer återförenas med Taiwan, säger Xi Jinping på kongressen. Ja, nu är det vad det är, helt enkelt. Och ja, det är många i Sverige som tycker att det här är rätt tråkigt, tror jag. Och det är som sagt, det kan man väl säga för deras del, men i det stora hela så är det någonting väldigt positivt som händer nu.
Det är rätt allvarligt här, tror jag förresten. Ja. Ja, man får göra lite som Stensund, man får ta in en docka och snacka med. Nej, jag ska faktiskt ta in Conny och snacka med lite grann här. Vi ska köra lite över, ungefär som Duran tänkte jag ska köra några gånger sådär faktiskt. Så slipper ni höra bara mig som sitter, för det är ju liksom, ja, ni vet vad det här ska. Ni är redan säkra på det också, dessutom. Och vi kan fylla i den här paletten med nyanser till fan kommer att hämta oss med det. Det rullar lite lutar som sagt, och ni är fantastiska. Det tycker jag är det genomgående temat i alla fall i allt det här. Och därför behöver Vladimir Putin svenska fartkameror, och anledningen är väl då att de här svenska fartkamerorna håller på med en hel del andra hus, som till exempel biometrisk data transmittering och sådär. Och ja, det är det sådär alltså. Det kan ju bli spännande det här alltså. Det är väldigt mycket då. Och man kan väl säga så här att i den omfattning det redan pågår den typen av övergrepp, ska man då utöka befogenheterna när de inte ens kan identifiera dem, bete sig ordentligt? Det verkar jättekonstigt alltså. Det verkar att inte finnas tillräckligt ledarskap på något jävla enda ställe i det här landet. Det naturliga ledarskapet, det verkar urtvättat på något vis alltså. Med det så säger vi väl tack för idag tycker jag, och så händer inget annat så kör vi på onsdag igen naturligtvis. Och som alltid, det största tack till er för att ni är med och gör det här tillsammans. Ni är jordens bästa internetpublik. All time high. Trevlig måndagkväll, så hörs vi senast på onsdag.